Ja, jag har större delen av mitt yrkesliv jobbat som förändringsledare. Och, eh, det började mest efter KTH där jag hamnade i sjukhusbranschen. Eh, en värld som jag aldrig trodde jag skulle sätta min fot i. Jag skulle jobba med telekom. Men träffade en eh, doktor, en läkare som kunde sälja is på Grönland, och Han såg att jag skulle vara en bra förändringsledare. Och fick där med hjälp av sjukhuspersonal, jag, jag kunde ingenting om sjukvård och kan det fortfarande inte. Men fick där lära mig att jag kunde med struktur och genom att facilitera möten och hjälpa andra människor få dem att själva förändra och förbättra verksamheter. Så det var vad jag lärde mig i den branschen och sen har jag fortsatt på det spåret. Jag hjälper organisationer att nå ett resultat. Och det kan vara att leda en förändring. Det är väldigt olika saker beroende på vilken förändring och vilket läge man är i. Eh, ofta hänger jag upp det på en process. Men det kan också vara så att man behöver data, man behöver kommunikation eller ledarskap. Eller man behöver lyfta en grupp, grupp som har misslyckats i en förändring en gång. Så innan kan jag inte säga exakt vad är det är som krävs för att åstadkomma den här förändringen. Men eh, ganska snabbt kan jag hitta ett sätt att hjälpa en organisation att ta ett steg vidare. Jag vill förbättra för någon. Och, eh, det bästa är nog ett, ett exempel från sjukhusvärlden. Där, eh, det var en avdelning som var rätt pressad, eh, reumatologen på Karolinska. Och, eh, jag träffade en grupp som hade väldigt mycket att göra och en sekreterare som hette Therese som var väldigt pressad. Men för hon höll ihop alla patientbesök och patienterna åkte in och ut på en den ena undersökningen än en, den andra. Tillsammans så hittade vi en lösning och när Therese såg den här lösningen, då förändrades allting på avdelningen. För Therese blev det en enkel vardag att hålla reda på alla patienter. För personalen runt omkring blev det en helt ny arbetsmiljö. Det blev lugnt för patienterna som fick träffa samma läkare varje dag. Och tidigare hade de åkt fram och tillbaka i två månader patienterna för att komma lika långt som man nu kunde göra på fyra dagar. Så den här typen av förändringsarbete det är vad jag vill hitta och lösningar som jag kan hjälpa personal, och kunder, eller patienter eller passagerare med.